Hallå, hallå och välkommen till en ny, helt ny video. Jag tänkte slå in för mig om det kommande video som jag tänkte vi skulle köra med. Som ni ser på Facebook, ni som har kollat där, så ska jag göra en... Alltså, jag ska börja köra till GTA och hjälpa folk som spelar och kör, vet du, ett schysst gaming helt enkelt. Folk som jobbar och sånt som inte håller på och dödar. Alltså alla som åker runt och grejfar de här snubbarna, de ska vi avvärja för de här. Så det är en tanke som vi ska göra. Jag tycker att det är en ganska bra grej, för jag ser så många som blir dödade när de kör jobb. Jag har själv blivit det. Så jag vet själv hur jävla irriterande det är när folk gör det. Därför tänker jag att det kan vara en bra sak att göra, att hjälpa folk att göra sina uppdrag och sånt där utan att behöva ha någon idiot i häcken liksom. Ni förstår vad jag menar. Visst, de kanske kommer döda dem så här, men jag kommer avvärja dem så man kan fortsätta sitt arbete. Och det är inte sagt att jag kommer kunna döda dem helt, alltså vinna över dem. Det är jag inte hundra på. Det hoppas jag däremot, men alltså, jag kommer inte säga att jag kommer det. Men min enda mål är att liksom att avvärja det hela helt enkelt. Och det jag vet att jag kommer lyckas med. Så jag kommer göra det så mycket jag kan i alla fall. Det är lite det som jag tänker. Har ni några funderingar eller tankar eller önskningar så får ni gärna kommentera det. Det vore sjukt kul att se vad ni tycker. Jag tycker det här kommer att bli, kan bli rätt bra. Oj. Vi får helt enkelt se. Det här är ju, jag kommer köra, för min andra kommer ut på Bad Spot på måndag. Jag är på Bad Spot. På rena kontot. På grund av att jag själv varit lite sån där. Alltså dum. Och åkt runt och dödat folk. Det har själv varit, så det kommer inte gå under bordet med någon av. Men jag kommer ändra på det. Jag kommer köra lite mer. Jag kommer köra mer för att hjälpa folk. För att eftersom jag själv varit där. Som dem. Så vet jag liksom att det kan vara kul. Det kan vara jäkla. Alltså man tjänar ju ändå på att döda dem där som kör jobb. Men jag tycker faktiskt inte det är okej. Jag tycker inte det är schysst. För jag vet ju själv liksom att när man blir och kör så här och blir dödad. Det är alltså det är inte kul överhuvudtaget. Så jag förstår inte riktigt längre tanken med att göra det. Så därför har jag slutat helt hållet med det. Men däremot kan jag säga så här. Jag har inte åkt runt och dödat folk som har jobbat. Det kan jag säga. Jag har mestadels gått efter folk som har lite level. Som är alltså lite högre level. Och som har bra, alltså hög KD. De som jag alltså misstänkt då har gjort dumheter. Men det är min lilla tanke. För liksom folk som åker runt bara spelar GTA för att ta sönder för alla andra liksom, tycker inte det är okej. Okay. Någonstans. Och tycker du alltså, du eller alltså se kolla på det här klippet och tycker det är okej okay att göra det då? Alltså jag tycker alltså skäms på det alltså. Tycker inte det är okej okay någonstans. Inte att alltså ta sönder för folk som gör alltså och spelar liksom spelet i sig liksom. Så visst att du till exempel att du krigar, det är skitkul att kriga, alltså det tycker jag också. Men alltså gör det med folk som vill kriga. Gör inte det med folk som gör saker för att tjäna pengar och spela spelet i sig liksom. Det tycker inte jag är rätt schysst. Så det kommer jag satsa mycket på. Och jag kommer även göra det off cam också så att jag ser något sånt kommer jag köra. Jag kommer att försöka hjälpa dem så mycket jag kan. Så till exempel vill ni till exempel ha min hjälp till exempel på server om ni någon gång så behöver. Så är det bara adda mig. Jag är ute till Kimsa Go på PS4. Adda mig där så är det bara skicka iväg en meddelande på PS4 om ni har problem. Så ska jag försöka hjälpa er. Så det kan vi ta så. Men jag tror det var allt för denna videon. Om ni har några frågor och sånt där så får ni gärna kommentera det. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inte kommande videos där vi kör ett sådana här roliga grejer. Och glöm inte för den att slå på klockan. Då får ni notiser varenda gång vi lägger upp nytt. Och det vill ni inte missa, eller hur? Och lämna en like på videon om ni gillar det här content som jag kör nu. Så hörs vi nästa video. Och förresten!